Jag var på stan med mina kompisar. Då träffade jag några kändisar. Fan, de var så jävla tjockisar. Jag skulle bjuda dem med figorna. Vad de har fan pengarna. Då skulle man komma bli fattig. Rona baxar, delper inte. Så det blir där för liten. Dagarna var på långa benen. Och var på liten springrum. Fisken, den skjuter om skiten. Jag blev tagen av polisen. Fan, ska ta mig från polisen. Min kompis bröd är gråda. Fan, fick det fäck. Han hade jag skulle ge dem. Fan, polisen var ungade fem som helst. Där då pekade polare och sa. Jag blev anhållad av polisen. Jag bad dem skulle få tillbaka friheten. Men de sa det fast i isen. Jag blev avskett från gänget. Då fick jag chans att rimma. Var ska ta mig till? Då landade min bil. Jag tog vägen mot Stockholm. En stor bråk blev det i staden. Där fick många från mig gäng blev mördade. Grupperna var lite för hårda. Jag kan bara säga att det är farligt att vara gangster, bitch. Det är faktiskt farligt att vara det. Jo, 3 månader senare, min kompis blev vapenhavare. Folket kallade honom för rånare. Fan, hans mamma var lärare, hans pappa var en ridare och hans tjej var en skojare. Fan, ska jag göra slut på dem? Nej, det är farligt att säga det. Var gangsta, brorsan. Jo, barn, alla misshandlar varandra. Barnen tittar på de andra. Fan, sluta lägga av. Abojsen blir arg om han blir arg så si hon. Helt bäst. Polisen visar att de är tuffar. Kanske det är sant för de talat alla luffar. Misshandlar alla inte om polisen eller gangsta. Det handlar om hur ska man ta sig från den här jävla tiden. Skjut på dem som hatar fortfarande polisen. Piss på dem som hatar fortfarande polisen. Ta en kopp kaffe och glöm allting, bitch.